Spännande. Du kommer att gå framför oss här och sen bakom. Och så går du bakom gruppen också. Sen går du fram till Victoria. Men du har ju varit på banan förut. Det var ju 2 år sedan vi gick. 3 Birger. Hon gick där och vi räckte där nere. Vad sa du? Vi räckte där nere. För 3 år sedan. Jag ska försöka vara så förklara så bra som möjligt. Annars så säger du till mig. Och det har du inga problem med. Jag tar och precis hur som helst. Varsågod där. Så håller du öglan på kopplet bara. Hej. Hej, hej! Välkommen till Jönköping! Tack! Ja, så fin! Ja. Jag har fått en ny kompis! Ja. Nej, du får man passa på! Innan du släpper honom.
innan jag tar över. Det är inte hallonkräm i de här. Ja, den är svarta. Då ser man så. Ja. Jag ser att det är en lång. Ja, ja. Kom igen. Då kommer det lite upp så jag har tappat sig. Så. Då ska vi se, vi provar på 5 meter här. Om du tar honom i handfallet så ska jag ta honom. Så backar jag tillbaka lite. Jag kommer slå den här i backen 3 gånger och hålla ut. Men nickar och släpper. Tackar dig för Victoria. Ja. Vi tackar dig. Ja. Vi kör på 40 meter ändå. Publiken får ställa sig där. Det är faktiskt inte stå i vägen.